Buddhism. Buddhismen räknas som en världsreligion men står utan en gud. Istället har man satt Buddha i centrum. Buddha räknas inom buddhismen som dess grundare och den som ska vara en förebild för hur buddhister ska leva sina liv. Buddha menar att det är människan själv som har makten att bestämma hur de lever sina liv och därmed sina handlingar. Det innebär att såväl bön som tro på gudar är meningslöst. Buddha levde för 2500 år sedan i Indien. Om man kort ska summera vad Buddhas lära handlar om, så handlar den om att människor ska slippa återfödas till ett nytt liv, där det enligt Buddhas lära finns lidande. Detta lidande orsakas enligt Buddhas lära av människors begär. Genom att avsäga sig detta mänskliga begär kan människan nå ett upplyst tillstånd där kretsloppet av återfödelse bryts och man slipper återfödas till ett liv med lidande. Buddha själv var hindu från början. Därför har buddhismen sina rötter inom hinduismen och vi kan se många likheter mellan hinduism och buddhism. Samtidigt finns det också viktiga skillnader mellan dessa två världsreligioner. Buddha förkastade till exempel de hinduiska ritualerna och det hinduiska kastsystemet. Siddhartha Gautama växte upp i ett ekonomiskt överflöd. Men han insåg senare att detta ekonomiska överflöd inte gav honom den tillfredsställelse som han ville ha. Av den anledningen lämnade Siddhartha Gautama livet i lyx och i trygghet för att istället börja söka efter sanningen. Siddhartha Gautama lade många år på att sträva efter sanningen och på att meditera. Detta ledde så småningom till att han nådde upplysningen och nirvana. Han blev Buddha. Efter att han uppnått nirvana insåg att han var tvungen att sprida det som han hade lärt sig av strävan efter sanningen och meditationen för att andra skulle kunna nå nirvana och slippa bli återfödda till lidande. Buddha menade att det fanns en gyllene medelväg till att bli upplyst, nå nirvana och frigöra sig från kretsloppet av återfödelse. Han formulerade ner denna i 4 ädla sanningar. Den första ädla sanningen handlar om att allt är lidande. Den andra ädla sanningen handlar om att lidandet följer av vårt begär. Den tredje ädla sanningen beskriver att man måste stilla sina mänskliga begär för att man ska kunna få lidandet att upphöra. Den fjärde ädla sanningen är den åttafaldiga vägen, där de metoder som människan ska använda och leva under för att nå nirvana beskrivs. Inom Mahayana buddhismen så ser man Buddha som den främste av alla buddhor. Men man kan även ha buddhor av mindre betydelse vid sidan av Siddhartha Gautama. Dessa kallas för bodhisattvor. Mahayana buddhismen dominerar i Kina, Sydkorea och Japan. Theravada buddhismen är det äldstes skola. Inom Theravada buddhismen håller man fast vid Buddha och menar att det inte ska finnas några andra vid sidan av Buddha. Här skiljer sig Theravada buddhismen från Mahayana buddhismen, som menar att man kan ha andra buddhor vid sidan av Siddhartha Gautama och menar att dessa är mindre viktiga än Siddhartha Gautama. Theravada buddhismen finns i bland annat Sri Lanka, Thailand, Burma och Laos.